Den som var störst av alla, alla satt och sjöng med. För att det är, jag har inte tänkt på det själv, men det är så många av hans låtar som är så här frihetslåtar, du vet, slå sig fri och... Och då, fan, då var det till och med så plitna med låtarna när folk satt och lirade på banan. Alltså han... Och det är väl hela världen, berättar han. Hela världen är han den största. Sånt gillar jag.